gud vad mysigt. Värsta lill Queen. Är du inte den där Queen? Och så har hon sitt älsklingstäcke med. Mm. Jag ser en liten drake också. Ligger och mornar en stund nu. Skönt. Men titta, vi ser ut som det är samma flygplanstyp som pappa flyger nästan. Alltså jag tycker våra flygplan är lite finare va? Kolla, riktiga kokosnötter. Är det du som koppar åt oss nu? Åh, oh, vad bra! Kolla hur många som åter! Och han gjorde klockan av en människa. Hör du, jag vill bara se det där djuret. För att se, kan du berätta? Är det våra turdjur som vi ska ha där framme nu? Var ska han vara? Kan jag få hålla i den lite längre? Ja, du kan få hålla i den. Den är så kort, den här biten nu. Ja, så. Typ, det är bara en timme. Ja, men då kör vi. Får se, kan inte du sätta den där lillen där framme? Får se hur det ser ut. Här kanske det där i mitten. Det där blir superbra. Då har vi en sån här liten turkille. Ja, kom ut. Ta på dig dojorna och kolla. Det är om man har en husbil, om man är ute och kör mycket, då måste man ju ha sånt där lite turdjur, eller hur? Då håller han som koll på oss. Det är superbra. Ja. Ska det bli gott med mat då? Ja. Och här inne, vem är det som är här inne och jobbar? Fan, det är som ett gatukök. Jag äter väl korv med. Hallå där! Jag vill ha korv med bröd. Hade du börjat tröttna på camping nu? I husbil? Ja, jag förstår det. Nu får det vara nog, säg. Vi ska bara sova en skön natt till. Och sen är det bara imorgon en kort liten resa hem. Vad tror du om det? Mm-mm. Ja, vad var det bästa med den här husbilen? Den blir minst, bara min. Ja. Jag har inte någonsin där honom. Hör du, vad var det bästa med den här husbilsresan? Att jag fick lilla. Vad är det? Att jag fick lilla. Var inte Legoland kul? Nej. Nej. Jag fick lillen. Lill. Också att du klipper bort. Hans öga. Ska jag klippa bort hans öga? Det är men du ser väl tänkt? Ja, jag ser. Ska vi göra på en gång? Gud vad gott. Ja, jag gör det. Hör du, Nora, det här, jag måste bara säga, Nora, det här blir sista lunchen i husbilen. Ja, det blir middag. Ja, det blir middag, det blir sista lunchen. Hur känns det då? Känns det tråkigt eller? Ja, lite faktiskt. Imorgon äter vi lunch hemma i Örebro hos farmor. Men nu blir det en middag sen. Åh, vad gott det ska bli. Mm. Hur gör de då? Mm. Mm. Kolla vilken mysigt kvällsfika. Ja, titta. Nu blir det sista kvällsfika i husbilen. Men vi har ju väldigt fin plats. Får jag smaka sådana skinka? Du kan få smaka på min skinka. Vänta, här. Nej! Ägd. Nu är vi tillbaks i Örebro. Ska du titta på din plats där och käka? Vill du käka korven medan vi kör eller? Det får du göra om du vill.